Mio, sta al cane. Proprio, proprio, proprio. Bra Koffe! Kom igen Lilis, kom igen! Vänta inte! Snacka med dem! Kom igen, bum bum! BP. Bra Koffe. Kom igen, kom igen boy. Kom igen BP. Backa, backa. Bra, enkelt. Bra, enkelt. Bra, enkelt. Bra, enkelt. Ni tar djup, ropa. Mio. Kom igen, kom igen, kom igen! Bra på! Bra på! Bra BP! Kom igen BP! Kom igen! Stark, aldrig! Kom igen, bom bom! Bom bom! Nu vakna. Kom igen, bom bom direkt. Kom igen. Det är roligt.
Bom, bom, viu? Bra, viu? Kom igen! Bakom mig, Mio, bakom mig. Kom igen! Mio direkt, ropa! Kom igen, kom igen! Kom igen killar! Mio högre, kom igen, snacka! Ropa! Och nu ropa! Snacka högre. Kom igen! Kom igen, BP! Kom igen! Kom igen, vinn! Kom igen! Kom igen! Ni gör upp nu. Kom igen! Bra killar! Kom igen! Nu har vi! Ja, fint. Mio, ropa högre! Gå! Kom igen! Bom! Fan Mio! Kom igen! Kämpa nu! Bra BP, kom igen! Kom igen Leandro, kämpa! Mio, kom igen! Bra, in där Eddie! Bra Anthony! Kom igen! Aldrig Mio, så jag. Bra! Mycket tuffare nu! Kom igen, fort! Kom igen! Nu har vi! Oj, med vänster! Bra, Peppe! Mio! Bra, Alexander! Bra, grabbar! Bra, Peppe! Bra jobbat, Mio! Leandro, tuffare! Det är tre stycken. Bra, Peppe! Kom igen, Alexander! Kom igen, full fart! Bra! Kom igen! Snacka! Kom igen! Bra, det är rätt. Bra, BP!
Bra Anthony, det är rätt, det är rätt. Ja, han gör rätt, det är bra. Du måste direkt en slide. Jo, jo, absolut. Kom igen, kom igen! Lutta inte, kom igen nu, kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen! Bra killar! Åh, snyggt! Ropa mig upp, Det blir lite fatt.